Det kan bli krig i Sverige och alla borde vidta åtgärder. Det meddelar civilförsvarsministern Carl-Oskar Bohlin under Folk och Försvars rikskonferens i Sälen. Budskapet förstärks i TV4s nyhetsmorgon av Sveriges överbefälhavare Mikael Budén som uppmanar alla svenskar att ställa sig frågorna. Om Sverige invaderas, har jag saker på plats? Vad ska jag göra? Enligt MSB bör alla ha beredskap för 7 dagar. Det betyder att du ska kunna ordna mat, vatten, värme utan elektricitet och kommunikation för att klara vardagen för dig och din familj. Men också att fortsätta gå till jobbet. Ju fler som går till sina normala arbetsplatser i en mycket svår situation, desto bättre kommer samhället att fungera. Är man inte krigsplacerad har man ett jobb att gå till, säger ÖB Mikael Budén.